Min första musikaliska aha-upplevelse skedde av misstag. Jag var i 13-årsåldern. Man kan säga att jag var i en ålder då jag sökte efter min egna musiksmak. Jag hade börjat bli väldigt intresserad av vad jag gillar för musik. Och jag hade inte hittat det än. En kompis storebrorsa lyssnade mycket på Saga. Ett kanadensiskt symfonirockband. Jag fick låna en kassett då med Saga. Och jag tyckte inte Saga var så bra. Jag tyckte väl att ja, det där var väl okej. Men när den sista låten med Saga hade klingat ut så var det något annat på kassetten. Efter Sagas sista låt. Det var en oroligt molande liten gitarrfeedback-ton som låg där. Som liksom olycksbådande nästan på något sätt. Och helt plötsligt så kom det in då en sensuell mansröst som säger "Here I come baby, coming to get you." Och det var ju förstås Jimi Hendrix. Och det var, jag hade hamnat mitt i låten Foxy Lady. I den stunden så fick jag en genuin musikalisk psykedelisk upplevelse tyckte jag. Jag visste att det skulle finnas någon musik som verkligen jag skulle kunna känna som att den rörde mig. Och det här, jag kände direkt att det här var den musiken. Och ungefär vid den här vevan hade jag blivit kompis med Jeppson. Och han kunde bland annat Jimi Hendrix-ackordet. Men han hade aldrig hört Jimi Hendrix. Så då gjorde vi ett byte där liksom. Att Jeppson fick lära mig Hendrix-ackordet och jag fick liksom spela upp Hendrix för Jeppson. Ja, det var en väldigt bra det var en bra deal. Man kan väl säga att, liksom att från den punkten så började jag verkligen botanisera i då 60- och 70-talsmusiken och fastnade för det helt enkelt. Det blev min musikaliska födelse nästan när jag upptäckte den musiken. Har du börjat bajsa på sandslottet än? Ja, det har du. Delvis. Har du någon idé om vad vi ska hitta på idag? Vi ska sjunga. Ja. Det där var kul. Fantastiskt. Ja. Indienlåda. Hur har vi klarat oss utan en sån? Och det korrekta namnet är Ragini. Ragini. Också snyggt. Låter som en maträtt. Ja. Hej Martin! Hallå för jävlar. Här har jag ju gått loss lite och gjort lite Beach Boys-arr, Fabbe. Shimmering shine. Jag tänker att här kanske ligger shine, shimmering, i mitten. Och sen kan det bli shine, shimmering shine, shimmering shine, shimmering shine. Så blir det nästan som Enya. Sail away, sail away, sail away. Kan jag bara dra in, eller? Schysst. You've been singing along for a while to the same old song. Baby, gotta change your reel. Honey, take a shine to me. Come on, take a shine to me. Come on, take a shine to me. Come on, take a shine. Take a shine to me. Fan, vad låter bra om sången? Ja, jag vet, alltså, jag kan inte hjälpa jag det. visste inte att du var så jävla bra på sjung. Det finns ett tema på den här skivan som handlar om att lämna stan för landet. Att vi på något sätt tar bussen ut på landet och
Och det är ett tema som återkommer både musikaliskt i att det finns liksom stråk av folkmusik och country och bonnarock på skivan. Så nu slänger vi ut syntarna och plockar fram gurorna igen. Så skägget har inte bara utseendemässig betydelse, det är musikaliskt också. Det är ju ett studioskägg, va? Det är ju skönt att liksom bara ha det. Det är som ett sånt där slutspelsskägg så inom hockeyn. Don't kill me in your mouth. Lever den eller? It never dies. The Indian bugs as mine lives. Det är gött liksom. Alla har börjat, de flesta har skaffat barn och vi går upp ganska tidigt om morgnarna och vi är lediga helger och vi lever ganska sunt och man har med sin lunchlåda och det är liksom, det är gött. Det finns någonting väldigt positivt med rutiner som vi kanske inte fattade innan när vi inte hade barn och sådär. Då kunde man, om det var alltid någon som kanske var bakfull eller någon som tyckte det var asjobbigt att gå upp tidigt och så var vi alltid hungriga liksom i etapper. Det var liksom, fanns 6 olika mat- och sovklockor som ringde efter varandra så att, ja men du vet. En lunch var det mellan 11:30 till 5 på eftermiddagen. Ja men så kunde det vara och även om det kan vara skönt och liksom slappt sådär så är det inte, mår man inte bra av egentligen. Jag tror man mår bra av att vara utvilad och ha liksom arbetsjackan på. Det är någonting som är väldigt kul med det. Ja, det är full koncentration. Här är du lite hög. Du pressar på för hårt tror jag. Du är lite mer avslappnad. Ja, det är nära. Det var flera gånger du satt där. Vi sparar ju tid på att använda det. Liksom. Verkligen. Och tid är pengar i de här sammanhangen. Ja, men vad fan. Ska vi sjunga samtidigt som Queen? Ja. Ska vi göra det? Men då behöver vi 2 hörlurar. Ja. Aj, då blir det Jag hade problem. inte Queen. Det hade aldrig Queen. Ni är inte Queen än i alla fall. Nej, det är inte det. Lill Queen. Vi har de där sista 20 poängen kvar på kursen. Den var väl nästan till perfekt, var den inte? Rock. Nu har det blivit dags för oss att tipsa om lite musik som vi har lyssnat på sista tiden. Och vi skulle vilja börja med att lyssna på Kite, som är bland annat vår gamla gode vän Niklas Stenemos projekt. Kentucky, I was raised in a shack on Big Bone Mountain, where the cold winds blow and the crops don't grow. A man's tired